Du går nu till Ian Wachtmeister. Ja, för det första vill jag säga det att visst går det att ordna en barnomsorg enligt icke-socialistiskt mönster. Och visst går det att sänka skatten, Lars Werner. 1,5% om året handlar det om. Moderaterna var inne på att sänka det med 1% om året. En skattesänkning vi har talat om är en skattesänkning över 6 år. Och vi kan se på andra håll att det är möjligt. Men nu skulle jag vilja ta upp en fråga som typiskt nog inte behandlas här, men som folk alltid talar om. Det är nämligen frågan om invandring. Det finns alltså en främlingsfientlighet i Sverige. Det finns problem. Folk talar mycket om det här. Och då tycker jag inte man ska sopa under mattan, utan då ska man ta upp det och så ska man tala om det. Och så ska man tala om var man står någonstans. Vi har då sagt att vi tycker att alla bidrag som ger ska ersättas med lån. Därför att den som tar ett lån misstänks inte för att leva på andra. Vi tycker att, att behandlingstiden ska kortas ner för alla asylärenden. Vi vet att varje månad som någon sitter i onödan kostar 200 miljoner kronor. Vi föreslår temporära arbetstillstånd så att man åtminstone får städa sina egna förläggningar för facket. Och vi har sagt att vi tycker man ska utvisa ur landet för grov brottslighet. Det finns nämligen internationell brottslighet. Och vidare har vi sagt att hemspråksundervisningen tror vi motverkar sitt syfte. Den skapar problem i Sverige istället. Vi tror att på det här viset så skulle främlingsfientligheten kunna försvinna. Det vore bra. Flyktingarna hänger med väldigt många på sånt här. Och politikerna skulle få en chans att ställa upp och våga tala om saker som de aldrig vill tala om. Och vi skulle kunna tjäna rätt mycket pengar på det, därför att i den här hanteringen går det ganska dåligt till.